får nu uppgift att knuffa mig lite grann. Jag hoppar. Och jag ska landa med båda fötterna rakt fram, knäna rakt fram och böjda knät. Så det är ingen nytta under solen, eller hur? Så du får chansen att knuffa mig åt vilket håll du vill här nu. Du knuffar mig, du får knuffa mig var du vill och från vilket håll du vill. Okej. Och sen så kan du hoppa igen och igen och igen. Under en halv minut. Då kan du vara lite fiffig så att du kan ju byta plats. Jag hoppar. Och så vidare. Nu är det. Hoppa gärna lite framåt också. Så. Så bara hoppa nu två och två. Samtidigt som kompisen hoppar framåt så passar ni på och knuffar. Och när jag säger byt, då byter ni helt enkelt hoppar och knuffar. Och var lite fiffiga så ni knuffar lite från höften och lite från ryggen och lite så att de inte vet var det kommer. Okej? Okay? Kör! Från axeln kan du ta. Och ni ska ju landa där.